alltså brorsan Filip. När inte mamma och pappa ser på, då brukar han också köra fotboll i köket. Han tränar också hockey där han som alla andra älskar att spela match. Och när Ludvig blir stor, då finns det bara en sak som gäller och det blir skyttekung i Brynäs. Sen går han vidare till NHL och Anaheim Mighty Ducks. Och där kommer han att sätta nytt rekord för han kommer att vara proffs till han fyller 50 år. Idolerna är Kevin Clark, Linus Söderlund och Ryan Gunnarsson och Ludvig Park. Brynäs IF får en bra start.